Tjejbloggen, jag hoppas ni mår bra. Jag tänkte köra ett videoinlägg nu när jag inte är hes, sitter på en tvättmaskin som vibrerar eller när jag är full. Ja, vi får se hur det går. Jag måste bara berätta en sak. Jag var så himla klantig för 10 minuter sedan så tappade jag mitt tangentbo rakt på min fot. Och gjorde så jävla om. Och jag började storböla, ringde till mamma. Jag trodde jag hade brytit den, för den var verkligen stor. Min fot var så stor. Och helt blå. Och helt sårig. Jag har tvättat foten nu och sitter med en iskudde eller vad det fan är. Och försöker få ner den. Så jag tror att det inte är något fara. Jag är bara lite mesig ibland. Men jag brukar aldrig gråta när jag gillar mig. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag hoppas bara att jag är bättre än Amanda Vare. Ja, hej bloggen. Hoppas ni har det bra. Ja, ni förstår vad jag menar. Ingen gillar henne. Så. Ja, nu kanske jag var lite hård. Men jag har ingenting att säga som sagt. Puss, puss. Syns på stan.